Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. Det är någon, förlåt mig, det är någon som ringer på Instagram. Och varje gång jag stänger av och tar bort, alltså trycket, tar bort nej, då, vad heter det, då försvinner ljudet. Så jag ber verkligen om ursäkt, jag ska försöka nu. Någon skrev, varför sätter du på musik? Det är inte musik, det är surat al-fatiha från Koranen. Jag brukar sätta på allt när jag börjar en live. Kortfattat. Jag ska bara stänga av kommentarerna här. Kortfattat allihopa igen. Jag ber först och främst verkligen om ursäkt. För det kan bli så med lives ibland. Det kan bli så. Det är inte jag som styr över det. Varför jag måste börja om kort. Det är för att folk kan lyssna i efterhand. Och det blir jättekonstigt att hoppa in i historien. Förstår ni? Därför är det viktigt att börja med ett intro för att förstå vem är jag som ens pratar om ämnet. Kanske vissa de säger okej, skägg, de kollar, jag pratar om islam. De tänker att någon imam ska uttala sig. Det är ingen imam som uttalar sig. Jag är en person som är född och vuxen i Husby, Rinkeby, Tensta och Hjulsta. Det vill säga hela Järvaområdet. Och för närvarande jobbar jag fortfarande. Jag jobbar som en fritidsledare i Blåhuset i Tensta. Som styrs av Rädda Barnen. Och jag jobbar även för Fryshuset i stan i en avhopparverksamhet där vi jobbar med ex-gängmedlemmar. Alltså gängmedlemmar som vill hoppa av. Och det har jag jobbat med de senaste åren. Och innan det har jag även jobbat väldigt mycket ideellt med barn och ungdomar i Järva. Kortfattat om mig. Sen självklart, ni kanske ser att jag föreläser. Det här är på min fritid. Jag brukar föreläsa om religion och sånt för jag har studerat religion. Med det sagt, kortfattat, vill jag berätta varför jag ens pratar om det här med rap och svensk rap. Kanske någon säger, ska det komma ännu en som ska klaga? Det handlar inte om att klaga, det handlar om att jag verkligen från hjärtat, wallahi, jag bryr mig på riktigt. Som en broder, som en vän, som en medborgare, som en person som bryr sig om ungdomars liv. På riktigt. Jag har varit med och begravt ungefär, är det 30? Det är uppemot 30 ungdomar. Som jag har varit med och begravt och stått och predikat vid deras begravningar och sånt. Det är ganska mycket på 5 års tid. Det är väldigt mycket. Hur kom jag in? Jag har själv varit en artist. Jag har varit rappare för ungefär 20 år sedan. Men då lät det lite annorlunda i den branschen. Och det var på ett annorlunda sätt. Och texterna som skrevs från olika artister var inte på det sättet som idag. Och livsstilen var inte heller likadan. Det var ett helt annat klimat i förorterna. Generellt i hela Sverige. Och det vet de som vuxit upp 80-talet, 90-talet. De vet att det såg inte ut som idag. Det här med våld och skjutningar. Det här hårda klimatet och att man vill döda varandra för nästan ingenting alls ibland, tyvärr. Hur blev vi involverade i det här med rap just nu i vår tid? När jag kom tillbaka, jag var utomlands i flera år och studerade. När jag kom tillbaka till Sverige så började jag jobba på ett HVB-hem. HVB-hem, det är ett hem för nykomlingar. Vi jobbade med ett par ungdomar. De kunde någorlunda svenska, inte jättemycket, men någorlunda. Och så sitter jag där i kontoret och skriver och arbetar. Och så hör jag, de lyssnar på svensk rap. De här stora artisterna som vi hade under den tiden, 2015, 16, 17, den tiden. De är fortfarande bland de största i landet. Och jag sitter där i kontoret och arbetar, men jag hör ju texterna. Jag hör vad de pratar om. Våldet, drogerna, skjutningar, det ena, det andra. Jag tänkte, efter jag hörde, du vet, de har på i timmar. Den natten jag kunde inte sova. Det här är sann historia, på riktigt. Jag kunde inte sova. Jag satt och reflekterade. Jag tänkte, vänta här.
Jag har själv barn. Alla mina barn går i skolan. Och jag tänker, hey, vänta. Om våra barn och ungdomar hör det här, det är inte konstigt att det kommer gå åt skogen till slut. Och det kan även gå väldigt illa för de som predikar de här grejerna i sina texter. När de blir större och mer kända och kändare och får mer pengar. Att det kan leda till fiendeskap och till... Alltså ska man stå och prata om sådana här saker så kanske man måste leva till slut efter det man predikar i sina texter. Med det sagt vill jag också säga en disclaimer, vilket jag glömde ta upp nu. Att jag sitter inte här och säger nu att om vi tar bort all rap så blir det bra. Det är det enda problemet, eller det är the problem i våra förorter eller hela Sverige. Nej, det finns 100 andra faktorer som gör att det ser ut som det ser ut i våra förorter. Som gör att det ser ut i våra skolor och med skjutningar och droger och allt. Det är bra att veta så att ingen kommer säga, ah, vänta, sitter han och skäller på rappen nu? Att det ser ut som det? Nej. Innan det här med rapp och allt, vi hade andra problem ändå. Vi hade ju olika problem. Men i den här påminnelsen vill jag ta upp lite om branschen. Jag vill ge ett kort råd till artisterna där ute, svenska rappare där ute. Och inga specifika, för jag känner många av dem. De specifika, jag går och pratar med dem i verkligheten privat. Varför, jag är inte en sån här person som kommer öppna ett Instagram-konto och bara snacka och ge råd offentligt till människor som jag känner. Som jag kan ringa efter liven. Hänger ni med vad jag försöker säga? Så det är inte fint, jag gillar inte det där sättet. Jag ger generellt råd till alla rappare och de som försöker bli rappare. Unga rappare, de som vill tro att det är en, de som hakar på den här trenden och tar det som ett livsval. Jag ska bli rappare. Och sen lite kort om den livsstilen. Och de som hypar allting runt omkring. Så efter det här, jag gick hem den här kvällen. Jag gick hem, pratade med min fru om det här. Jag berättade att ja, det här håller på att hända i Sverige. Så du vet, det är det här folk lyssnar på. Om folk som knappt kan svenska lyssnar på det här, vad gör våra ungdomar i förorten? Jag jobbade sen på en fritidsgård där det spelades hela tiden. Till slut, fritidsgården förbjöd det. Efter några år i alla fall. Vissa låtar och sånt. Speciellt är det mycket våld. Mycket våld, mycket skjutning. Mycket texter som barn. Vi har ju barn från 13 år upp. 13 år står och memorerar grejer. Hur de säljer droger. Hur de vill drifta och vapen och det ena och det andra. Det är inte bra. Vi ska vara förebilder för dem. Så vad hände? Jag kontaktade en person som jag kände. Jag sa okej, jag vill sitta i möte med olika artister. Jag ringde olika artister, vi satt möte efter möte. Stora, bland de största. Då var de största och bland de största fortfarande idag bland svenska rappare. Och även producenter, jag satt med alla privat, individuellt. Och diskuterade de här frågorna. Diskuterade kring texter, diskuterade kring påverkan. Hur det påverkar barn, hur det påverkar våra ungdomar. Hur det påverkar våra förorter. Om man reflekterar kring det, förstår du? Om man... känner något lite ansvar kring det man predikar och säger. För att de når ut till så många människor där ute. Alltså jag känner knappt, jag brukar föreläsa runt om hela Sverige. Det finns knappt någon förort jag kommer till förutom att de lyssnar på svensk rap. Jag ska vara ärlig, överallt. Ni kan kolla, ni vet själva, det är miljontals streams. Det betyder att folk lyssnar. Det finns en publik där ute som lyssnar. Det är inte bara barn och ungdomar, även vuxna och runt om hela Sverige. Men mycket barn lyssnar. Och mycket barn... tror att det här är coola grejer. Och många barn, eller många barn ska jag säga. Många barn hypar upp de här grejerna på sociala medier. Skapar konton ibland när det finns problem mellan vissa artister. Och du vet, hypar upp de här problemen. Och tror att det här är någonting grymt. Men du vet, de har inte varit på begravningar, de här barnen. De har inte sett när våra ungdomar dör. De har inte sett de här splittrade familjerna. Familjemamma som gråter. De har inte varit där. De vet inte. Vet inte bättre. Det är en hype, det är drama, det är tjafs. Folk tycker om sånt. Man sprider vad som helst på sociala medier. Det vill jag också prata om lite. Men jag tänkte först nämna det här med... när jag brukade predika mot det här, eller när jag brukade prata om det här ämnet, folk kunde känna sig, ej, det räcker bror. Man ska inte vara extrem, det handlar inte om nu. Folk, bara för att jag var muslim och jag är muslim, folk tänkte jag pratar alltid halal, haram. Det är inte det det handlar om. Alltså att det är förbjudet, inte förbjudet. Det är inte alltid det handlar om. Det handlar om att det finns en destruktiv livsstil. Det är en destruktiv bransch. Om jag ser en ungdom hamna i en bransch eller hamna på ett spår
som gör hans liv destruktivt. Jag som vuxen känner ju ett ansvar. Jag som jobbar med de här människorna. Vi hade studio i fritidsgården. Många av rapparna kommer från vår fritidsgård. Förstår ni? I Tensta. Och även i Rinkeby. Alla vet, de som är lite insatta vet det här. Så jag kände då som ett ansvar att prata om de här sakerna. För barnen pratar ju, de hypar ju bara. Ungdomar hypar. Man likar, man kommenterar. Man, du vet, säger fina ord. Ibland får man priser för det här. Men baksidan, smällen, konsekvenserna, det är någonting som skivbolag, Spotify och alla de här inte vill ha med att göra. Förstår ni? De bryr sig inte att våra ungdomar dör. Det ska ni veta. Det ligger inte på deras agenda. Kan de dö? Inte dö. På deras agenda, alltså på skivbolag och liknande, deras agenda är att sälja. Alla vet, man vill, det är en business. Man vill tjäna pengar. Och i vår tid, jag vet mycket, jag har mycket insiderinformation från artister själva, och jag skissar just nu också på en längre serie om den här branschen med Hasti B, som har lämnat branschen och lämnade när han var på topp, en av de kändaste hiphop-producenterna. Det finns även andra artister jag pratat med kring skivbolag och vad de har velat från artister. Att de har velat ha de här gröva texterna, de har velat ha det här vapen och våldet och allt det här, skjutningar. Varför? De tänker inte på konsekvensen av att, ej vänta, den här artisten kanske blir skjuten på grund av det här. Det bryr de sig inte om. För det här streamar. Det ger flos, pengar, cash. Förstår ni? Det får dem att gå viralt. Idag en rappare, om han skulle komma och börja prata om plugga skolan och det ena och det andra. Den här, han försvinner i mängden. Han blir ingenting. Och det vet vi. Vart hamnar han någonstans? Det är inte pengar. Folk vill inte höra bra saker. Folk vill höra de här grejerna. Och skivbolagen har snappat det här och förstått. Vänta, det som säljer, det är när de kritiserar. När de alltså kritisera kanske varandra, kritisera någon annan rappare när de pratar väldigt, väldigt, väldigt hårt. Skjutningar, mord, man ska skjuta någon. Man har kanske dödat någon, nämner i en låt. Du vet, allvarliga grejer. Jätteallvarliga saker. Men de gömmer sig bakom det här, skivbolagen och andra, genom att säga det är konst. Och du vet, det är yttrandefrihet och det är friheten att uttrycka sig. Okej. Det stämmer, kanske du vill kalla det friheten och så, men vad är konsekvensen? Kan vi inte som vuxna ibland bara sätta oss ner och bara tänka, okej, vänta, jag förstår att ni som kommun, ni vill att ni vill hitta förebilder för våra barn, ni vill att barn ska gå i skolan, att de ska sköta sig, att de inte ska hamna i kriminella banor. Allt det här vill man, men samtidigt så promotar man den här typen av texter till människor. Och alla som har lyssnat på musik och vuxit upp med musik, vi vet påverkan av den här sortens musik. Vi vet vad, hur det kan göra med ett barn, med en ungdom som dag in och dag ut lyssnar på sådana här saker. Skivbolagen vill inte ha blod på sina händer. De kommer inte stå för de här grejerna och säga, ändra lite, var lite mjukare, var lite mildare i dina ordalag, var lite så. Så vad börjar man göra? Man börjar lägga i början av en video, typ allt detta, ni vet sån här, en typ disclaimer, det här är bara för vad står det? Typ musiksyfte, det är inte på riktigt. Man har vapen och så, men det är inte på riktigt. Men hur är det för barn? De som är vuxna och styr de här grejerna, för det är ju de som styr det här. Ibland bakom kulisserna, ibland framför. Det är de som promotar det här, det är de som säljer det, det är de som får folk att få kontrakt och fortsätta fram. Även ibland när folk, ni kanske hör, han är independent, han har ingen kontrakt, han är ingenting. Det stämmer inte alltid, man har visst ibland ett kontrakt, ibland det kan vara ett längre tids, ett mindre tidskontrakt och så vidare. Men de här har stött det här. Vad signalerar de här bolagen och kommunerna allt ut när det visas hela tiden den här videosar med vapen i? Förstår ni? Det är inte konstigt att det växer upp en generation som tycker om vapen, som tycker om att skjuta och ser inte det som en stor grej. Så till och med när någon blir skjuten av våra ungdomar i förorterna eller vart de än befinner sig i landet, du ser barn och ungdomar typ hypar med grejerna. Någon har dött, de bryr sig inte. Det är som ingenting, det normaliseras. Vissa till och med, förstår ni hur sjukt det har blivit, syskon? Och ni alla som lyssnar där ute. Det har blivit olika team. Typ, jag håller med de här, ibland jag håller med de här. Och ibland lägger man upp saker och ser för nöjes skull. Det är inte nöje när folk dör. Det är inte nöje, det här drama och allt det här. Det är folks liv som försvinner på riktigt. Det är allvar, fullaste allvar. Och bolagen, skivbolag, alla andra som promotar det här har ett ansvar. Vuxna har ett ansvar, familjer har ett ansvar. Jag pekar inte finger på någon. Nej, alla har ett ansvar i det här. Förstår ni? Och det här är någonting som jag sett i kommunerna, någonting jag sett i, tyvärr. Alltså,
hos skivbolagen att de bryr sig inte. Spotify och andra, de bryr sig inte. Det här var jag uppmärksammat och erfarat de här senaste åren i alla fall. Och till och med det var en artist som berättade till mig. Jag frågade honom, jag bara, vad hände med din karriär? Jag pratade lite med honom. Så vad hände med din karriär? Du var ganska stor förut. Han bara, lyssna, jag ville sluta upp med att sjunga vissa texter. Jag ville sjunga bättre saker. Men de sa till mig, vi inte har det här. Lägg till det gamla. Fortsätt som det var förut. Så han, jag tror till och med att han blev av med det kontraktet. Men förstår ni? Det är klart, sjung. Vem är det som drabbas? Ja, det är ungdomar och barn. Förstår du? Så länge det inte drabbar en själv, man tänker, vi tjänar pengar på det. Låt de andra döda sig själva där ute. Låt dem döda varandra. Förstår ni? Det är jätteallvarligt. Begravning efter begravning, mord efter mord. Klimatet av att mord är inte ingenting. Det är ballt. Och han har snackat, kolla, har hört vad han säger? Kolla som barnen pratar, har hört vad han säger om han? Abo, har hört det senaste? Ej, den här killen, han kommer bli klippt. Ej, tror de kommer klippa han? Det här är vad våra barn idag många pratar om. Vem som ska klippa vem? Yani, vem som ska döda vem? Förstår ni? Skjuta vem? Så det är mitt första, det jag först ville nämna. Just att branschen har ett ansvar. Man ger priser och kallar det konst. Konst med vad? Alltså, ta fram texterna. Kolla vad det sägs. Försök att förstå budskapet. Om man inte förstår, fråga de som är från orten och förstår de här orden, vad de betyder. De här slangorden, kanske folk inte alltid förstår dem. Vad menas det? Vad menar man? Vad betyder de? Och även om någon skulle försvara sig och säga, nej, jag menade inget av det där. Ingen fara alls. Men hur förstods det av folket? Hur förstods det av barnen där ute? Hur förstods det av ungdomar? Hur påverkade det? Som sagt, jag säger igen, jag skäller inte på rappartister för att det finns problem i förorten. Eller att så här, fixar vi det, då är plötsligt skolan blir bra, ekonomin blir bra, trångboddheten blir bra, skjutningarna minskar. Nej, jag gör inte det. Jag lever inte i en sån värld, jag lever i verkligheten. Jag jobbar i där ute, bland folket, med folket, är från folket. Så andra grejen som jag vill nämna, det är ett litet kort råd till de som är artister. Att om du är en artist eller vill bli en rappare, svensk rappare, att yani, man ska veta att man blir utnyttjad. Man blir väldigt mycket utnyttjad av branschen. Och de låter en sjunga de här grejerna och de bryr sig inte egentligen om ens liv. De bryr sig inte vad som kommer hända med en. Det viktiga är att businessen rullar. Men det är ni som hamnar i problem. Eller hur? Det är ni som sen sitter inne. Det är inte dom. När straffet kommer, bam, det kommer på dig. 3. Det är ni som får fiender. Fienderna kommer inte gå och jaga de som har producerat er. Bolagen och sånt. Nu är jag inte heller så att ingen ska missförstå mig att jag sitter och gör något krig mot olika skivbolag. Absolut inte. Jag försöker förmedla bara ett budskap här. Det är sanningen. Ingen kommer jaga dem. De kommer jaga er. Det är ni som hamnar i skjutningar. Det är ni som måste gå runt med skottsäkra västar. Vissa, jag vet att vissa ungdomar och barn där ute som ser det. En artist kanske tar på sin skottsäker väst. Wow, den ser cool ut. Ja, den kanske ser cool ut. Men förstår ni att han kan gå ut från sin lägenhet med vetskapen om att jag inte kanske kommer hem levande ikväll. Och lita på mig. Alla där ute, alla vi vet att även hur många fina bilder man lägger upp på sociala medier och det livet man visar. Vi ska fråga oss själva, är det värt den framgången och de där bilarna man vill visa och kläderna och dyra klockor? Är det värt den stress, de fiender, den farlighet som händer när man får fiender som vill döda en? Är det värt förstörda relationer? Stressade familjemedlemmar, stressade föräldrar. Att man bara får problem efter problem. Till slut, vissa av er som rappar och artister kommer inte ens våga ta bild med en annan artist eller rappare. För det är för farligt. Det är för farligt. Inte rädd att någon kommer säga något. För rädd för att du kommer få stora problem. Antingen bli förnedrad, eller skjuten, eller slagen, eller bli skattad. Någon skattar dig på pengar för det du har gjort. Du har tagit bild med fel person. Och vad har hänt? Alla vet, alla som rappade började gå in. Och det var som en annan rappare idag faktiskt sa. Han sa att han inte är chockad att det här har hänt. För att de som lever det livet, han själv sa att han känner inte någon artist, som han känner i alla fall, som inte är med i någon form av kriminalitet. För när du rappar om de här sakerna, när du sitter och rappar om våld och skjutningar och hur tuff du är och hur tuff din förort är och så vidare,
du kommer behöva leva upp till det här till slut. Folk kommer att testa dig, riktiga kriminella, riktiga mördare, riktiga farliga människor. Och då vad händer? Våra artister och rappare behöver sluta sig till gäng. Eller behöver betala folk som är kriminella för att de ska skydda dem. Och det här kan ingen säga emot mig. Alla vet som är lite insatta att det här stämmer. Utan att peka på någon. Och det är inte konstigt, det är förståeligt. Jag själv, om jag hade varit en 18-årig rappare idag och pratat om sådana saker, jag hade också behövt beskydd. Jag hade också behövt folk som är runt omkring mig som kan, du vet, poppa ett och annat liv. Jag behöver beskydd, jag behöver folk som vågar skjuta. Jag behöver ett starkt team bakom mig som ska skrämma andra människor, som ska synas i mina musikvideos, för att jag markerar någonting där. När jag hämtar personer som har skjutit några människor i min musikvideo, jag menar ingen specifik nu, så att ingen säger, abbo, de tar ut min video så han pratade om den rapparen. Gör inte såna här saker. Det är exakt det här som har förstört mångas liv. När folk lägger egna, du vet, typ så här, någon sjunger om någonting. De säger, kolla, han sjöng om honom. Var försiktiga med det där. Jag vill inte illa menat mot någon. Och jag vill inte illa för någon. Jag vill att alla ska leva. Det är det jag är här för. Inte hela tiden när folk dör, då kommer alla de här, du vet... Sakna, du var bäst, legend och allt. Varför inte kunna bete sig så gott när man lever? Varför när de har dött? Då alltid, åh. Men när han levde, man spottade på personen. Varför så? Vi måste vara, ja, ni sansade och snälla och goda mot varandra. Även när vi lever. Konstigt att det alltid är så när folk har dött. Men hur som? Till dig som är rappare. Du vet att när du blir lite känd, du kommer få nya vänner. Det är folk som kommer vilja klänga sig runt omkring dig. Men är de här vännerna kvar när du får problem? Om du hamnar i stora problem med andra, kommer de här verkligen vara kvar? Vi vet. Och du själv vet. Den som går in i den här leken, då måste leken tåla. Det går inte idag i Sverige att gå in i den här branschen och spela gangsterrappare. Det går inte. Jag säger, ta mina ord, jag lovar er. Spela gangsterrappare och fortsätta leva vanligt. Och du är egentligen den där snälla killen. Yani, det är bara på videos, men egentligen i verkligheten, jag har ingenting. Alltså, jag är ingen i min förort och jag är ingenting. Nej, folk kommer inte köpa det där. Folk kommer att testa dig. Folk kommer att göra problem för dig. Och jag önskar det från alla artister där ute. Att man reflekterar lite kring de texter man skriver. Kring de konsekvenser som händer av de här texterna. Kring den här livsstilen. För det är inte bara texterna. Det är en livsstil på Instagram och sociala medier som man har visat till andra människor. Som inte är riktigt äkta ibland. Inte att de ljuger att de kör fina bilar eller har pengar. Nej, det har folk. Många har det. Och många åker på resor. Det är inte det. Men det är väldigt glamoröst. Att det är så här. Jag är inne i det här. Jag tjänar mina cash. Jag är fett driftig. Och man viftar med fullt med pengar. Så många barn där ute förstår inte allvarligt att du som gör det här till och med kanske har 100 fiender. Eller det kanske är överdrivet 100, men låt oss se 6-7 fiender. Farliga fiender efter dig. Du har folk som vill bötfälla dig. Du måste åka utomlands och folk tänker, Ebba, han gick på semester, men egentligen du kanske flydde därifrån. Flydde från Sverige. Ey wallah, det är sant syskon. Vet ni, och ni som lyssnar, vet ni att det är vanligt att folk ibland flyr härifrån. Men man skriver ju aldrig. Jag skulle heller inte ha gjort det, skrivit på min Insta, jag har flytt till Spanien, eller jag har flytt till Grekland, eller nu jag är i Frankrike, men jag flyr från Sverige från mina fiender. Nej, vem ska säga så? Det visar på svaghet. Men många hamnar i problem. Att leva i rädsla, att behöva beskydd, för att inte prata om psykisk ohälsa. Man hamnar i en stor psykisk ohälsa, måste dämpa ner det med droger. Det är det jag önskar från alla artister, rappare där ute, att man kanske pratar ihop sig. För jag kan säga så här, många barn och ungdomar kommer inte våga säga till er, typ så här, ej, tänk på din text. Tänk på, ej, du sa ändå ganska grova saker. Ingen vågar säga någonting. De blir rädda att du kanske får stryk, eller de dissas, eller att yani, man inte bryr sig om ens vad de har att säga. Och jag förstår inte de vuxna där ute, som idag, efter så här många år, vi har så många som har dött, säger, detta får inte hända. Hur kan det hända? Sverige! Ej, det räcker. Driver ni med folk? Vi har låtit det hända. Folk har skrikit sina röster i hesa. Man har låtit det hända. Televisionen har låtit det hända. Radio har låtit det hända. Radio som har spelat låtarna gång på gång, överallt. Och sen bara, va? Hur kan sånt hända? Men vänta. Om någon pratar om vissa saker, gång på gång. Ett klimat som växer fram. Ett farligt klimat. Självklart att det kan bli en konsekvens. Alltså om jag står och pratar om en viss sak. Till slut det blir konsekvenser. Det är farligt. Och det här kommer inte de här. Jag förstår inte de som är vuxna som aldrig tar tag i det här. Och inte förklarar att det här är en farlig bransch.
Det är farligt för ungdomar idag som inte vet bättre. Man är 18-19, man är hype. Det är kul att vara känd. Det är många som tycker om en, många som blir kära i en. Jag förstår det där. Wallah, jag förstår det där. 100%. Jag har varit så där också ung. Och på min tid, jag var lite poppis i förorten. Och det var nice. Och man var glad. Och det är en hype. Och det, man känner en viss eufori i kroppen. Det är sköna känslor. Och du vet, man skriver en skön sång och man tänker, wow, jag har gjort, åstadkommit någonting. Och sen utnyttjas man. Och folk står och applåderar och sjunger till. Men det är inte de som dör. Det är du som dör. Det är din familj som lider. Det är din vänskapskrets som går sönder. Det är du som måste fly. Det är du som måste sitta inne. Jag skäller inte på någon. Wallah. Jag bryr mig. På riktigt. Och jag vet att folk vågar inte säga någonting. Jag har aldrig sett nästan någon i kommentarerna våga säga någonting. Och folk blir bara grövre och grövre och grövre. Och ibland man gömmer sig. Och alla täcker sig. Ni har ju sett. Ingen specifik, ni vet ju alla, hur många som helst, gång på gång, det bara kommer nya artister och alla bara täcker sina ansikten, alltså har sådana mössor där man ser bara ögonen ibland. Jättemånga som dyker, ingen specifik, så ingen säger, jag menar det dig eller dig, gör inte så. Utan det här gäller alla, jag har sett väldigt många. Det är en livsstil, det är en trend som sprider sig i förorterna. Och många av er, många av oss kommer inte från en sån bakgrund eller en sån kultur. Utan låt oss istället hjälpas åt. Låt oss använda vår talang, om vi kan skriva eller om vi kan framföra någonting, ett budskap. Låt oss använda det på bra saker. Låt oss vara sådana som kan åka runt i varandras förorter och ja, ni, förut, man kunde åka runt i förorter utan problem. Jag kan idag fortfarande, men jag menar ungdomar. De åkte i Göteborg, Malmö, Stockholm. Det var bara chill, förstår ni? Den här rappen och andra saker bidrar och glamoriserar. Skapar fiendeskap som inte finns. Mellan ungdomar och förorter och det ena och man reppar sig och de reppar så. Och den här får inte synas i din video, han får inte synas i din video. Vad är det här för någonting? Det kommer från högmod och annat. Vi måste lära oss att släppa det där. Att förlåta varandra. Jag råder folk, om ni gör låtar, jag är inte för den här branschen, noll. Men om du ändå gör, att tänka på vad du gör. Att inte skriva om andra artister där ute och skapa någon fade, skapa problem. Som i USA. Som har hänt i USA, alla vet det. Alla som kan lite hiphop-historia och rap-historia, ni vet vad som hände i USA. Förstår ni? Och deras största artister blev poppade och skjutna. Och även idag, många artister som blir skjutna. Så hur som, mitt råd är att verkligen reflektera. Ta några dagar. Tänk inte på folk. Ibland folk sitter inne. Jag ska vara ärlig. Och det är inte fin stil. Det är taskigt mot dem. Låt oss se nu en artist sitter. Och folk här på utsidan säger, när släpper du? När släpper du? När du kommer ut? Släpper du? Släpper? Softa! Vadå när släpper du? Personen har suttit inne, varit borta från familj, kanske barn, kanske fru, vänner. Hans vänner har dött medan han sitter inne. Man bryr sig inte om hans psykiska mående, man bryr sig inte om hans hälsa, man bryr sig inte om något förutom när släpper du? Ta det lugnt. De är unga, de är fortfarande väldigt unga. Många av våra artister är väldigt 20-årsåldern, det är ingenting. 21, 22, 23. Så mitt råd till alla där ute är att reflektera kring texterna, reflektera kring. Sätt dig ner och tänk, jag vill göra gott. Och hur många av artisterna har inte sagt, jag skulle aldrig låta min bror vara med i branschen, aldrig. Min bror ska inte bli rappare. Nej, nej, nej. Ska min syster bli rappare? Aldrig i livet. För man vet att det inte är bra. Men tänk dig de andra små syskon som man påverkar. Förstår ni? Jag tänker att som artist, varje enskild artist får reflektera själv. Och sitta hemma och tänka, hur har jag påverkat människor? Jag har stora plattformar, jag har 200 000, 150 000 i min Insta, jag har miljoner views på Spotify. Det vill säga att du har en röst. Hur använder du din röst? Till droger, vapen och sånt? Eller för att förändra ett samhälle? Förstår ni? Det du skriver om på dina sociala medier. Att alla människor får tänka. Jag som sagt står inte bakom den här branschen. Förstår ni? Jag tycker att det finns för mycket problem i den. Även om man skulle helt plötsligt tänka att jag ska rappa om skola och bra saker. Även om. Hänger ni med? Det finns väldigt mycket dåligt där inne i den branschen. Och de utnyttjas. Och konsekvensen sen, det är vi som betalar fakturan. Det är vi som begraver folket. Det är inte de som jobbar på de här ställena. Hänger ni med? Och att vi alla reflekterar verkligen kring hur vi påverkar varandra. Kolla bara på småbarnen som skriver hela tiden på sociala medier när det tjafs. Hur det har påverkat dem. Och hur de lägger egna tolkningar på låtar. Så att det sen blir problem kanske mellan folk. Det är mitt råd till alla rappare där ute.
inget illa menar mot någon. Och ni som känner mig, ni känner mig. Ni vet, jag försöker aldrig trycka på någon, trampa på någon. Jag är en person som älskar livet. Och precis som jag älskar livet, jag vill säga, jag älskar att leva. Jag älskar att må bra. Vet ni, kärlek och familj. Och att bara att ta en utbildning, att se andra växa upp, att se andra lyckas. Det är sånt som också gör mig väldigt lycklig. Och jag tänker, jag vet att det är sånt som gör många andra människor där ute lyckliga också. Och det jag önskar för mig själv, jag önskar för andra medmänniskor där ute. Och det som jag ser nu, jag önskar inte för någon. Skjutningar, våld, förnedringsrån, förnedringsgrejer. Ja. Det är det som jag ville i alla fall dela med mig av. Och jag säger igen, jag nämner disclaimer. Jag menar inte nu att om man tar bort allt det här, då kommer samhället blomstra. Nej, problemen kvarstår, andra problem. Vi måste jobba någonstans och börja någonstans. Och nu har många av våra ungdomar utnyttjats till att hålla på med det här utan att vuxna verkligen har sagt till. Nu, just idag, nu börjar folk säga hur och nej. Och det, jag hörde till med någon som säger krig och ena och det andra. Jag kommer inte prata om det, jag bara menar att det här har pågått länge. Och vi vill inte att det ska fortsätta. Kanske det kommer fortsätta, jag lever inte i en utopi. Jag tänker allt är bara frid och fred, Musa Asala pratat, allt, alla ska bara lyssna. Nej, kanske någon struntar fullständigt i vad jag säger. Om jag kan påverka en eller två. Jag är tacksam, jag har påverkat vissa unga grabbar som jag såg. De började gå in i den branschen och i fritidsgården och de började rappa om folk som ska poppas. Och killen har inte poppat någon, han har inte gjort någonting. Han är på väg, väldigt ung. Sådana här människor har jag kunnat påverka. De som just nu är inne i branschen, jag vet inte hur mycket jag kan påverka. Många är väldigt inne i dem, är inne i grova saker. För dem, jag tar upp mina händer och ber. Det är det jag kan göra. Och säga fina saker. Och försöka motivera med någonting fint. Tack för mig. Det här var vad jag ville dela med mig av kort. Hoppas att ljudet har funkat nu. Kan jag bara ge en tumme upp ifall ni har hängt med? Och jag vet att det här inte är allt. Det finns mycket att prata om. Jag rekommenderar gärna folk att lyssna på Hasti B:s avsnitt. Det finns ett grymt avsnitt med Hasti B. Ni som kan lite om svensk rap, ni vet Hasti B vem det är. Som producerat de största svenska rapparna i vår tid. Som lämnat branschen. Han har ett bra avsnitt om sitt liv på Islampodden. Hasti B:s avsnitt på Islampodden. Och vi sitter nu och skissar lite påminnelser som vi kanske kommer hålla via lives. Just om musikbranschen för ungdomar. För vi önskar att, vi vill inte att någon dör. Oavsett vem det är. Vi önskar inte att någon hamnar i kriminalitet. Eller att någon hamnar i skjutningar. Eller att folk, du vet, inte hinner leva. Bra att man hörde. Tack så mycket alla där ute. Och jag hoppas att ni har fortsatt trevlig kväll. Fint. Må bäst allihopa. Hej då. Assalamu alaikum.